prickar det du. Mm. Hejsan och välkomna hit till Gärdslösa hembygdsförening i vår hembygdsgård. Och idag är ni hjärtligt välkomna att äta kroppkakor hos oss. Ja, kroppkakan tillverkas ju på det sättet att man börjar med att skala potatisen och sedan så river man den. Inte strimla, utan man river den på drivjärn eller maskin som i det här fallet. Sen då, som man kallar det för revet, det pressar man ur då stärkelsen och vattnet så man får det lagom. Och så blandar man upp den råa potaten med kokt potat och lite salt. Och då har man fått själva ytskiktet då till det. Och sedan så har man ju då fläsket. Då är ju revet färdigt. Och så har fläsket, det tärnar man i lagom stora bitar. Vi tycker att lagom, för oss lagom bitar 3-4 mm i fyrkant som tärningar. Och där tillsätter man då salt och kryddpeppar och lök och lite så här. Och sen så har man ju, det skiljer ju från förening till förening till de som kokar då. En del gör si och en del har si och det så. Men vi har lyckats att komma fram till en bra lösning på det hela och så smakar bra. Och då är ju alltså då fläsket tärnat. Och då tar man det här revet nu då och gör en liten platta utav. Och sedan tar man lite fläsk och lägger i mitten. Så viker man ihop det där och rullar det. Så lägger man det i saltat vatten och där får det koka då. En timme ska den koka. Och sen är den färdig för att avnjutas med då lingon, grädde och smör och helst ett glas mjölk. En del tycker ju att en öl går också bra eller lockar eller så, men jag föredrar nog ett glas mjölk och det gör nog de flesta. När man börjar göra en kroppkaka så är det cirka 7 personer som skalar potatisen. Och det är 7 personer som går åt till tärna fläsket. Och sen själva den dagen när vi kokar själva kroppkakan så går det väl åt ungefär 14 personer. Så att vi är plus minus lite, ett 30-tal personer går det åt att göra ett kroppkakskok. Och det gör vi ungefär 4 gånger per år för avhämtning. Och som i skördefesten som då får folk komma hit till Jämjögården och äta kroppkakor i gammal miljö. Och det är väldigt uppskattat.